EFS-kyrkan är en kyrka mitt i centrum. Vi vill vara en kyrka för alla åldrar i livets alla skiftningar. EFS vision är människor och samhällen förvandlade av Jesus. Därför satsar EFS Skellefteå på ungdomsverksamhet såsom ungdomsgrupper, samtalsgrupper och körer. Brinner du också för detta? Är vi tacksamma om du vill skänka en gåva till oss. Tack för din gåva!